katalanska kafeljärskulturen har sitt ursprung här i staden Valls i Tarragona-provinsen. Och var tionde år är lite extra speciellt. För den här staden som då firar en vinterfest som man gör, som de kallar för La Candelera, den har ett tioårsjubileum var tionde år, och det är det som jag har här i år, 2011. Varje år som slutar på en etta så är det Festas Desanals i Valls. Då kommer alla som bygger mänskliga tron hit. I år är vi 54 lag och det innebär 6500 människor totalt. De två lag vi har framför oss är i vinröda tröjor Cafier Selgeida och i gröna tröjor Cafier Sanca. Som båda två utan problem bygger pelare om fem nivåer till Arsta Singh. De från Geida snurrar den också, vilket ökar svårighetsgraden. Fortfarande i inledningen på det här firandet idag när vi går i parad genom staden och så kommer lagen upp här på Plaza del Plat. 2-2 bygger en pelare här. Sen här kommer också alla lag att bygga konstruktioner samtidigt. Vi är i Valls i Tarragona-provinsen i Katalonien 2011.